Buns, ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What is burger? What? Buns, ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What is burger? Så, nu har jag min dricka. Jävla nice. Kolla vilket bord fullt med burgers! Herregud! Okej, men Martina, dagens uppdatering. Ja. Öppet hus i Ovikstallet. Samma som förra året. Skittråkigt. Nej, men det är väl nice att de har lite såna grejer. Det var ju en ny belöning i alla fall. Som jag tyckte var ganska ful. Ja, de här ridläraruppdragen är ju rätt så tråkiga. Så det är tur att jag är beundrad med dem så jag slipper typ göra dem för riktigt skull. Nice med nya tävlingar. Det är ju 2 stycken typ nya tävlingar i Ovikstallet då under den här tiden. Det är rätt nice för de är rätt roliga. Fast man får ge lite XP för dem. Typ 80 om ens det. Dåligt. Hästmarknaden. Åt helvete. Nya grejer i gallerian. Åt helvete också. Så jävla fula. Låt, men nej. Du var inte nöjd alltså? Inte min cup of tea alltså. Hur många toasters ger du uppdateringen? Alltså inte så jävla många toasters. Typ 2 kanske. 2 av 5 toasters? Ja, och då är jag ändå snäll faktiskt för att ja. Det var alltså inte bra. Inget att höra över. Nej. Alltså, nej. Jag har väntat mig för jag har inte gjort dem än. Det som är nice är att de grejerna som finns i den här typ butiken är att man får ju passa på att köpa dem nu och jag tycker det är rätt roligt när det är saker som man har saker som inte alltid finns tillgängliga. Och sen nice för tävlingarna då. Sen är jag inte så lätt intresserad av resten. Ja, just det. Då så. Ja. Idag har vi en gäst med oss. En arg gäst. Ja, en arg gäst. Ja. Cornelia Westphal. Ja. Och det är Conny Panny som ska bestämma ämnet idag. Så, vad startar du på? Vad stör jag mig inte på? Men jag har väl funderat lite och tänkte väl mest på snorhyvlar som inte kan skillnaden på ditt och mitt. Det vill säga snoredits. Snorhyvlar. Snoredits, ja. Ja. Det är ett bra ämne. Ja. Sådana gillar vi ju inte. Nej, det gör vi inte. Det är faktiskt för jävligt. Liksom, jag känner väl typ... alltså, jag tänker på den här... Nu tänker jag inte säga något namn, men det var ju inte så länge sedan som vi ertappade en som hade stulit Martinus edit. Ja. Och inte bara en, utan det var ett par stycken. Och sen typ givit bort dem till någon av hennes kompisar. Och typ sagt bara, den här har jag målat åt dig. Och när vi drev igång häxjakt så fick ju kompisen reda på det och blev skitledsen. Ja, stackars tjej. Men då var ju Martina så jävla snäll och gjorde en helt egen edit till den berörda personen. Så jävla snäll alltså. Ja. Nej, men jag tyckte det var synd om henne faktiskt. Ja. Känns lite sådär bara, hon har fått en grej hon gillade jättemycket av någon som har snott den från mig. Bättre att hon kan få en egen då. Ja. Ja. Det var snällt. Ja, det var gulligt av mig. Det var väldigt gulligt av dig. Och sen typ tycker jag väl att istället för att sno andras verk så kan man ju ta och typ lägga ner lite tid och försöka lära sig och alltså själv, för alltså man vet ju inte att man kanske har någon typ dold talang och kanske är skitduktig på att rita bara man tränar lite.
Ja, det handlar ju om träning. Ja. Alltså, ju mer man tränar desto bättre blir man ju. Alla kan ju träna upp sig till att bli duktiga liksom. Det är ju ingenting som typ bara kommer av sig själv. Jag har hållit på att rita hela mitt liv. Det är därför folk uppskattar det jag gör nu och tycker att det är fint. För att jag har tränat. Ja. Det är liksom, finns ju ingen annan väg än att lära sig det. Det är bara skittråkigt när man sitter och gör saker till andra framförallt på sin tid. Man egentligen hade kunnat spendera på någonting annat. Man gör det bara för att man tycker att det är roligt och för att göra andra glada. Sen kommer det någon och snor de grejerna. Och visst, många kanske inte typ menar att sno dem, men när man talar om för dem att vill du snälla typ inte använda den här bilden för att jag har gjort den till en annan person och den personen förtjänar att ha den för sig själv. Och de typ tar bort kommentarerna eller ignorerar det man säger. Då blir man faktiskt ganska så trött. Och det är ju då vi sänder in våran pitbull, Cornelia Westphal. Ja. Hon styr alltid upp. Man ska bara passa sig för att stjäla Edith ifrån Martina Silverstone. Ja, det är faktiskt bra att ha Conny som en liten pitbull. Så jävla irriterad. Ja. Ja, det blir man faktiskt. Fast mitt favoritargument har faktiskt varit om jag hittar den på internet. Och Ja, so what? So what? inte din, liksom. Nej, Fan. finders keepers funkar inte så. Nej. Nej, det stör vi oss på. Det tycker inte vi är roligt alls faktiskt. Nej. Åh fan, vart det börjar än? Nu börjar jag faktiskt bli ramlat bort. Det här var min sista burgare nu. Nej, Jo, du får äta en munk. ja, jag får väl göra ett efterrätt. Nu tryckte jag med fyra hamburgertallrikar. Jag köpte typ 7 stycken. Du sa att du skulle klara mig på 4 för fan. Ja men, ursäkta mig då. Jag visste väl inte att Ja. jag så hade tänkt stjäla dina burgare. Dåligt. Men vi har ju fan haft jävligt många som har tagit dina Edith alltså. Ja, men det blir väl så. Alltså, det är ju ändå ingenting som man typ vill behöva räkna med och ingenting som är okej, men det blir ju så. Men jag kommer liksom fortsätta säga till folk. Alltså oftast är det ju så att det är någon stackare som typ, ja men jag visste inte det och så typ, ja förlåt och ta bort den. Tack, jättebra. Det är jättesnällt och typ hellre hänvisat men lägg upp en egen bild så kanske jag fixar den när jag har tid eller sådär. Typ man vet aldrig. Men sen är det ju det lilla fåtalet som skriker högst och syns mest som totalt skiter i det. Ärligt talat så tror jag att många gånger är samma person som sitter och gör nya content bara för jävlas. För det är ju, oftast är det ju så att det är några av mina bilder, några av någon annans bilder. Alltså. Ja, och så sen att de liksom medvetet har kroppat ut ditt namn ifrån bilden. Ja, det är så uppenbart. Så det sitter ju någon och gör det bara för att göra någon irriterad. Och grejen är att jag blir inte irriterad när jag tycker det är så jävla tråkigt. Ja. Sen gör jag Conny en tjänst för Conny gillar att skälla. Ja. Ja. Och är de så jävla desperata efter uppmärksamhet så får de det. Ja. Det är ju Sitter där härligt. och låter som en liten 11-åring. Som inte skulle göra en fluga för det här. Ja. Vi skulle inte vara pedagogiska idag, Conny. Nej, det ska vi faktiskt inte vara. Det är inte okej att ta någon annans målningar. Nej, det är ta det den ena och slå den andra med. Ja. Ja. Truth has been spoken. Cornelia Westphal. Eller hur? 2K16. Ja. Ja. Man blir ju mörk. Alltså, så jävla söndercurlade ungar som snor grejer på internet bara för att de inte får uppmärksamhet hemma. Eller vad fan är problemet? Ja.
Ja. Ja. Och så har de typ så här 30 följare som bara är deras kompisar. Ja. Ja, så får jag deras jävla bussar där efter mig. Den är fin. Ja. Ja. Men sluta mobba, så sluta stjäla! Ja. Det värsta de kan göra det är typ kalla dem för bajskorv. Så det är liksom... Ja. Eller hota med att en häst ska bita en i huvudet. Just Det var det bästa. Det Ja, var det det var absolut bästa som har hänt mig. Och så sen att hon typ försökte komma och påstå att, liksom jag hade tagit dina edits. Bara, har du frågat Martina om du får använda hennes edits? Hon har fan gjort dem åt mig, åt min klubb. Ska vi dra den historien kanske? Ja, det tycker jag nog. Alltså, jag vet inte om det var någon som... Nej, jag tror inte att hon hade... Jag vet inte om hon hade... Jo, hon hade nog snott någon. Sen hade bett henne ta bort den och då hade hon blivit förbannad. Och skrivit att hon hoppades att att min häst skulle bita mig i huvudet för att en häst hade bitit henne i huvudet och det hade tydligen gjort ont. Ja, det lät så kul bara typ hoppas en häst biter dig i huvudet och sen så hade väl Cissi du hade svarat på det eller någonting. Ja, och jag skrev typ tog hästen med sig en bit av hjärnan när den bet dig eller är du så jävla retard i verkligheten typ. Och efter det så svarade hon inte. Men sen 9 veckor senare, jag har meddelanden här framför mig. 9 veckor senare så fick jag ett sånt här privat meddelande på Instagram. Thank you for worrying about me, but it's not the horse. Just bit me and it gave me a headache for a bit and it didn't really hurt. She kind of just bit on the top back edge of my head. Not even close to my frontal lobe. Think before you speak. Alltså, Och då svarade jag. Well, it took you a whole 9 weeks to come up with a comeback, so you nailed that think before you speak crap, that's for sure. Och sen typ påstod hon att hon inte hade tittat på den där posten och bla bla bla. Och sen skrev hon typ did Martina give you permission to use her edits as your profile pic? Och jag bara, dude, she made all edits I put on my page for me, why would she care? Och sen så försökte hon då typ hävda copyright och så. Och så skrev jag typ, ja men som att mina kompisar skulle liksom typ anmäla mig för copyright när de har gett mig en gåva typ. Ja, och då hade hon ju inte så mycket att komma med. Det var jättekul. Det är ett av mina favorit moment. ja. Jag gillade det hotet. Hoppas en häst biter i huvudet. Ja. Ja, tack, antar jag. Det var det värsta. Ja. Espressen. Ja, eller... Jag har bara 2 burgare kvar. Ja, jag tog en macka, ja. Ja. Och te. Måste jag ha något att dricka till? Jag vet inte vad jag ska ha. Alltså, en sån här gul läsk apelsinläsk såg ju nice ut. Mm. Till en burger med min kärlek. Ja, nej men sådana gillar vi inte. Nej, det stör vi oss på. Då hämtar Conny yxan direkt. Ja. Så man ska passa sig för att skära åtminstone våra edits. Ja. Alltså, tänk om det är en unge nu som tar jätteilla upp och tar det här som ett seriöst hot. Ja. Ja. Orkar jag med att ha fler små barn efter mig? Ja. Men tar man illa upp så kanske man är en av dem som snor saker. Då kanske man borde överväga att inte göra det först och främst. Precis. Ja, man får fan inte sno saker. Nej, och jag vet att det har varit flera gånger också där de har tagit en bild av dig och sen har de typ målat över Ja. också och gjort den typ skitful.
Och sen bara, kolla det här är min rätt, jag har gjort den. Bara, ja, fast okej. Ja, alltså jag har haft någon som har typ frågat om de får använda min som bas. Och bara, ja, givetvis om du skriver att du har använt min och sen så typ jag har försökt göra en remake. Eller sådär, du får liksom säga att du har lånat lite. Eller så. Men jag vet inte, alltså vissa, jag antar att det är skitmånga som har gjort utan att man har sett det också, men ja, whatever. Det är bara liksom don't. Det är så lätt att fråga. Det är liksom inte så att jag typ kommer bli skitförbannad för att någon frågar om de får typ måla lite på den eller någonting. Bara, alltså gör vad ni vill, men fråga först. Ja. Det brukar man faktiskt göra. Uppfostran, A och O. Ja. Fick man lära sig på 80- och 90-talet i alla fall. Today's kids. Ja. Jag skulle då fan inte, alltså sen liksom verkligen försöka få det att se ut som att, eller få sig själv att framstå som att det är man själv som har gjort den. När du liksom sitter med originalbilden och typ ställer ansiktet på att det är jag som har gjort den här, och bara, nej. Jag har varenda projekt sparat i en mapp på datorn. Jag har liksom de med lager och allting allihopa. Ja. Det var någon gång som bara, du har inte gjort den här. Det var min kompis som gjorde den. Jag satt och chattade med henne samtidigt. Jag såg hon gjorde den. Hon filmade. Bara, alltså nej, det gjorde du inte. Du ljuger faktiskt. Alltså. Så jävla dåligt. Alltså varför ens ljuga om något sånt? Jag vet ju vad jag själv har gjort. Ja, eller Vem alltså ska jag tro på henne när hon säger så bara, oj förlåt, det var inte jag som gjorde den. Jag mindes fel. Alltså så sjuk i huvudet är jag inte. Nej, eller hur? Ja, fy fan. Ja, konstigt. Jättekonstigt. Ja. Bara barn som håller på också som vanligt. Ja. Skilda barn. Ja. Hatar barn. Ja. Ja, det gör jag också. Ja. Det blir liksom inte bättre att säga det. Skäms över att ha varit ett barn en gång. Eller hur? Jag stal i alla fall inte andra saker när jag var barn. Nej, inte jag heller. Så jävla hemsk var jag fan inte. Nej. Jag tror jag snodde lärarens sudd en gång. Nej. Ja, det... Conny. Nu jävlar. Ja, fast hon var fan som Hitler. Åh jävlar, då var det inte bra. Nej. Då förtjänade hon att få sitt sudd stulet. Ja. Usch. Hon hade väl dessutom inte tillverkat suddet själv heller, så då är det faktiskt okej. Nej, jag fick det antagligen gratis. Alltså nu står jag här i valet och kvalet utan börjare. Jag vågar fan vägra allt annat. Jag tänkte ta en te här. Jag tar en kaffe till. Kommer inte sova i natt. Kommer jag ändå inte göra. Och gud fan utomlands imorgon. Ja. Så nervös. Kommer sakna min häst så mycket. Jättemycket. Jag sa det till henne när jag var ute och sen innan idag och smörjde hennes ben. Kommer sakna den lilla bebis. Ja. Vad sa hon? Nej, hon svarade inte. Ja, fan. Dåligt. Ja, jättedåligt. Otacksamt. Men inte så kärleksfull så. Men hon biter mig i alla fall inte i huvudet. Jag får väl vara tacksam för det lilla. Så. Och det är bra det i alla fall. Ja. Ja, men då känner vi oss nöjda tycker jag. Ja, men det gör vi. Börjarna är ju slut. Så det finns ju liksom ingen burger time utan börjar ändå. Nej, precis. Så vi får ju faktiskt köpa på lite fler nästa gång. Ja, precis. Ja. Väskan full. Men då får vi tacka vår arga gäst tycker jag. Ja, Conny. Ja. Buns, ketchup, pickle, cheese, put that patty in between his burger. What? It's burger.